Hej alla tittare och välkommen till min videorecension som den här gången blir filmen Ant-Man and the Wasp Quantumania. I den här filmen får vi följa Scott Lang, mer känd som Ant-Man, och Hope, mer känd som The Wasp, som bestämmer att träffa Hopes föräldrar under en dag, men något märkligt händer som gör att alla förflyttas till en annan värld och försöker komma tillbaka till vår värld. Och mer tänker jag berätta om den här filmen. Nu undrar ni, hur tycker jag om den här filmen? Den här var faktiskt väldigt sevärd. Det är väldigt mycket specialeffekter där vi får se de här platserna. Och det är väldigt svårt att beskriva en av de här platserna som man kanske har sett någonstans. Men det är svårt att beskriva med ord. Och en annan plats som ser väldigt futuristisk ut. Skurken i filmen var faktiskt en väldigt intressant, men jag tänker inte gå in på detaljerna, som hade verkligen intressant motivering. Och den innehöll många sevärda scener där vi får se hjältarna kämpa. Och det är väldigt mycket effekter här, så det är väldigt mycket i fokus, till skillnad från att de fightas i någon scen i en stad eller en öppen plats som man har sett i många andra superhjältefilmer. Så vad skulle jag säga annars då? Den är bra, men jag tycker att där är den minst intressanta av de tre Ant-Man-filmerna. Om jag fick utse de tre nuvarande skulle jag välja den första, som var väldigt intressant kring huvudpersonen och den som skapade dräkten. Men jag tyckte att den här var sevärd. Paul Rudd gör en bra roll som Scott Lang. Och jag gillade också Michael Douglas med hans karaktär i filmen, som har mycket intressant att berätta. Den är sevärd. Så om man gillar sådana här fantasifulla miljöer så ska man se Quantumania, i min åsikt. Så vad ger jag filmen för betyg? Jag ger den 4 av 5. Den är sevärd, men jag föredrar hellre den första filmen av alla. Så vad tycker ni tittare som har sett Ant-Man and the Wasp Quantumania? Tycker ni att det är en bra film från Marvel Studios? Kommentera gärna och se gärna mina andra recensioner här på YouTube. Hej då!